Goddagens kära Magicland-vänner, Tobbe Trollkarl här, redo för ytterligare ett avsnitt av denna eminenta trolleriskola. Idag ska ni få lära er någonting som vi på trollkarlsspråk skulle kalla för en quickie. Nästan en lite grann av en vadslagning. Vad man gör, man använder sig av en vanlig tändsticka och så utmanar ni åskådarna att jag utmanar dig att kunna ställa den på högkant. Och tro mig, det här har jag gjort ett par gånger. Och folk kan hålla på, inte i timmar men nästan. Men med lite magi så kan man få den här att stå. Tada! Och det hela funkar genom lite saliv. Vad man gör, det är att man blöter ner den här. Först när de får prova, då står de så här och de kommer försöka och försöka och försöka. Det går inte. Sen är det upp till dig att försöka blöta den här så snabbt som möjligt. Antingen kan man liksom bara göra så. Men jag har faktiskt gjort så. På den här lilla tändsticksasken har jag lagt lite spott. Fräscht va? Man bara doppar den där i. Tjuff, och sen när man ställer den här, så det krävs lite övning, så kan man få den att stå av sig själv. Magic, mina kära vänner. Lycka till!